blick av verklighet, den finns här och nu. Det som var igår finns inte, det har tagit slut. Det har tagit slut. Vad som sker imorgon vet du inget mera om. En att framtid alltid börjar om på timmen. Hej hej och välkommen till en ny pickakarl med mig, Kiki. Idag är det 4 högar och det blev så. Jag tänkte att vi skulle ha ja eller nej svar. Och jag hade tänkt 3 högar som vanligt. Men när jag satt och blandade så kände jag att det ska vara 4 högar så det blir lite mer att välja på. Och när jag satt och blandade också så kände jag att i någon av högarna så finns det inget ja eller nej. Utan det finns ett annat svar. Ett kanske inte, jag vet inte, men jag fick känslan av att det är lite mer diffust att du inte riktigt ska ha svar eller att du redan vet svaret men behöver bara en bekräftelse på det du redan känner. Och i vilken av ögonen har jag ingen aning, så det här blir spännande att se vad det handlar om. Vad du får för feedback på din fråga som du ställer. Och ställ nu frågan då så att det går att svara ja eller nej på den. Tidsangivelse finns som vanligt i beskrivningsboxen så att du kan hoppa fram till den hög du har valt. Och gå på magkänslan, lita på din intuition eller använd en pendel om det känns bättre. Och är det nu så att ni har fler än en fråga så kan du ju fråga de 2 frågorna och välja olika högar. Jag har också gjort flera sådana här ja och nej pick a card så att möjligheten finns att gå in i spellistan och få svar i en annan ja eller nej video om det är mycket, för jag får känslan av att många har väldigt många frågor. Att det är inte så lätt att välja ut just en fråga. Så möjligheterna finns att välja mer än en hög eller välja en annan pickercard där jag har ja och nej som tema. Och med det sagt nu så har du inte hunnit ställt din fråga eller inte hunnit valt hög så kan du pausa videon för jag börjar med hög. Välkommen till dig som valde 1, så får vi se vad du får för svar på din fråga. Infinity potential, oändliga möjligheter. Här skulle jag vilja säga ja, men det är upp till dig. Därför att möjligheterna att få det du vill ha eller inte vill ha är upp till dig. För möjligheterna är så många. Du kan göra så många olika val. Du kan ta så många olika beslut. Att öppna upp ditt hjärta och känna in i ditt hjärta. Vad är rätt? Vilken väg ska jag gå? Vilka beslut ska jag ta? 4 och 1 är 5 och 5 står för förändring. Så någon form av förändring är på gång. Men det är upp till dig. Så det här känns som att det här är den här högen. Där du varken får ja eller nej, utan det är upp till dig om du vill ha ett ja eller nej. Det, svaret ligger i ditt hjärta. 8 i stav. Det där handlar om bland annat kommunikation och hjärtchakrat, att du kommunicerar med dig själv. Du finner svaret inom dig. Och när du hittar svaret, när det klickar, när du vågar lita på det du redan känner, så kommer saker och ting gå väldigt fort till din fördel, även om svaret är ja eller nej. För när du börjar lyssna på ditt hjärta så kommer nya tankar, nya idéer som leder dig framåt. Så att du inte sitter fast i en trosuppfattning som håller dig kvar, så att du inte kan få den här förändringen. För du har alla möjligheter att flyga fritt. Kvinnan där har en duva bakom sig som lyfter henne. Det är mycket gult här också. Så det handlar om du vågar eller inte vågar. Ska jag våga det här eller ska jag inte våga? Ska jag gå i gamla fotspår eller ska jag ta språnget ut och bara kasta mig ut? Men det är inte lätt för dig med den här tornadon. Det är, ska säga, det ligger mycket rädslor i att få veta. Eller så är det så mycket tankar som snurrar i huvudet så att det är svårt att bena ut och känna in svaret.
Så det du frågar om, det känns som att det tar mycket av din tid. Det upptar mycket av dina tankar. Och det gör att du får svårt att kommunicera med dig själv, kommunicera med ditt hjärta. Och lyssna inåt på svaret. Tre i bägare. Men det kommer att bli en tid av firande. Det kommer att bli en tid av harmoni och balans. Och du är inte själv. Du kommer aldrig vara själv. Du har alltid någon vid din sida som stöttar dig, som hjälper dig. Som finns där som bollplank, som vän. Men det känns som att du behöver ta det här beslutet över ett ja eller nej. För att komma till det stadiet. Tre står ju också för förändring, för balans, för sammansmältning. Så det känns som att du som har valt den här högen, det är inte lätt för dig just nu. Det är mycket tankar, mycket känslor som far omkring. Men det kommer bli bättre. Det kommer att lösa sig på det sätt som du vill ha det. Så jag kan inte säga ja eller nej, utan det är upp till dig. Eremiten. Att du behöver gå in i dig själv. Du behöver dra dig undan och fundera, reflektera. Försöka hitta svaren inom dig. Kortet står också för självrannsakan. Vad bidrar du till? Vad bidrar de andra till? Den andra, de andra. Du till den här anledningen till varför du ställer den här frågan. Det känns som en väldigt komplex fråga. Det är inte lätt att svara ja eller nej, eftersom möjligheterna för utgången är fler än ja eller nej. Men du behöver gå in i dig själv. Och du har kunskapen, du är klok som en uggla. Så det är inte det är frågan om. Det känns som att det handlar mer om rädslor. Att hitta svaret. Men för att kunna få det svar som du vill ha, så behöver du stå här i dina känslor. Så att du kan få fira, erkänna dina känslor, dina rätta känslor. Och inte nonchalera dem på grund av rädsla. Nonchalera kanske blev lite fel ord, men att inte vilja se äktheten i det som kommer ifrån hjärtat. Så det känns som att du ska klura ut det här svaret alldeles själv. Vi får ta nästa. You know in the morning. När du vaknar upp så har du en bättre idé över vad du ska göra. Tills dess ska du bara slappna av. Så det här är någonting som du inte ska ha svar på. Det här är någonting som du ska komma på själv. Komma till insikt om. För det känns som att det finns inget rätt eller fel. Det finns inget ja eller nej. Utan det är vad du gör det till. Men jag tittar på det här så att jag känner att möjligheterna för dig att komma ur det här tillståndet som du är i nu på grund av den här frågan. Den kommer. Du kommer att få svar på din fråga. Du kommer att komma till insikt om varför du frågar den här frågan. Och hur du ska, lösa problemet. Eller förstå vad som behövs göras för att du ska få det svar som du önskar dig. Så där ska jag väl säga, ja, det kommer att lösa sig, men det är upp till dig. För möjligheterna är så många. Men du behöver gå in i dig själv och hitta svaret i ditt hjärta. Kommunicera med dig själv. Och kanske sova på saken. Kanske släppa dig ett tag. Bara sluta tänka på det. Det är inte lätt om man grubblar på någonting. Men att försöka lita på att det kommer lösa sig. Svaret kommer. Men just nu när du tittar på den här. Så ska du inte ha ett ja eller nej. För det kan bli både ja och nej. Titta på sista kortet. Sex i Mikael. It's the light at the end of the... Du är i slutet av tunneln. Andas. Och känn lättnaden. Gör nya planer. Relocation or travel. Att du kanske behöver förflytta dig och resa. Och det känner jag har med ditt sinne att göra. Att du behöver kanske förändra dina tankar.
dina känslor. Eller travel, resa därifrån, att gå in i dig själv, att resa till en ensam plats, en inre plats där du kan hitta svaret. Och nu när jag har lagt ut alla korten och känt in och tolkat dem, så känns det som att för de flesta så kommer svaret bli ja. Men som sagt, det är upp till dig. Om du nu vill ha ett ja-svar. Vill du ha ett nej-svar, så blir svaret ja. Då kommer det inte att bli så, utan det kommer bli så som du vill ha det. Så det blir både ja och nej. Det är upp till dig. Men du är nära svaret. Här med blixten, det står för gudomligt ingripande. Så någonting kommer hända som gör att helt plötsligt vet du bara. Insikten kommer. Känslorna kanske blir lite svajande, att de blir lite tumultartade när insikten kommer. Men det kommer lägga sig, så du kommer kunna känna frid, harmoni, ta det lugnt, umgås med människor och bara bli lugn i svaret, i beslut som tas. Att du kommer känna dig tillfreds. Och här har du nya. Så det du frågar om är, precis som det här kortet säger, att du är i slutet på tunneln. Det är någonting som ska avslutas först innan du kan få det svar som du vill ha, ett ja eller nej. Så det du frågar om kommer att bli det du önskar att det ska bli. Men det ligger jobb bakom att gå in i sig själv, kommunicera med dig själv. Att inte ha för bråttom med att komma till de här insikterna också. Att du verkligen tar tid på dig. Men när du väl har fått ditt svar, så kommer det gå fort med vad det nu är som behöver förändras, vad det nu är när du frågar om. Och det var vad jag hade till dig som valde ett. Och jag hoppas att du förstår svaret, att du förstår det jag har sagt och att det på något vis kan hjälpa dig. För det var vad jag hade till dig som valde hög ett. Och jag tackar dig för att du tittade. Hej då! Hej och välkommen till dig som valde hög 2. Får vi se vad du får för svar på din fråga. Hög 1 var den där högen som jag kände att det inte fanns något riktigt svar på. Vi får se vad den här säger. Högre medvetande. Det känns som att du redan vet svaret. Du vill bara ha en bekräftelse på det. Och du är redo för att ta emot det här. Ja eller nej, som jag fortfarande inte har hunnit känt in. Vi får se vad de andra korten säger. Men du är redo för det här, det du frågar om. Även om det är någonting som du inte vill ha, så är du redo att inte få det. Du är redo för utgången, om jag säger så. 5 i bägare. Vad du nu än frågar om, så är det någonting som du har stora förhoppningar om. Men som inte blev som du tänkt. Som du tänkte, utan du är besviken, du är ledsen och det gör ont i dig. Men även om det gör ont i dig, så känns det som att du är medveten om varför det skedde och varför det blev som det blev. Så egentligen är du inte djupt ledsen, utan du är mera okej, det sket sig, det blev inte så här, men det är ingenting du kommer fastna i. Du ser den större bilden, att du har en sånt högt medvetande. Så att allt det som sker runt omkring dig och med dig, så har du en förståelse att det ligger djupare, att det ligger mer bakom, att det ligger mer underifrån. Att du förstår orsak och verkan på ett annat sätt än vad du gjorde för 1 år sedan, 2 år sedan, 3 år sedan. Du har kommit väldigt långt i ditt medvetande. Som jag sa, du vet egentligen redan svaret. Men vi är fortfarande människor med alla känslornas i spektrat av känslor, ska jag säga. Styrkan. Så med det kortet så skulle jag vilja säga ja. Du har styrkan att klara av det här. Du har styrkan att ta dig igenom det här. Även om det först blir en besvikelse. Men som jag sa, du har ett så högt medvetande. Så den här besvikelsen är tillfällig.
vad som än sker i ditt liv så klarar du av det. Motgångar är, ska säga, du ser det som växande. Du har förstått att motgångar är utmaningar som får dig att växa. När jag tittade på det här så fick jag hetlevrad. Jag vet inte om du är en hetlevrad person, men du har väldigt mycket känslor och de är väldigt starka. Jag får att du kan tämja ett lejon, så du kan tämja vad det än är som sker runt omkring dig. Så du är stark, du har ett högre medvetande. Så ja, vad som än pågår i ditt liv så kommer du klara av det. Du kommer att kliva över hinder. Du kommer att ta dig an utmaningarna och klara av det med din styrka, med ditt högre medvetande. Även om det känns jobbigt, även om det inte blev som du tänkt dig, så kommer det ändå bli som det är menat. Det blir för ditt högsta bästa och du fixar det galant. Även om du ibland känner att du rasar ihop och blir jätteledsen. Men det är en del av utvecklingen, en del av processen. En del av händelsen. Om det är en specifik sak du frågar över så kanske du behöver komma in i den här sorgsenheten, övergivenhetens känslan för att resa dig upp och bli stark. Och jag får det här jaet. Att du fixar det här. Och då får jag nemas problemas. Så ja. 7 i svärd. Du ser igenom falskhet. Du ser igenom lögner. Du ser igenom förtal. Som jag sa. Ditt högre medvetande är så högt. Så att ingen kommer egentligen åt dig. Människor kan hålla på bäst de vill. Att försöka trycka ner dig. Såra dig, göra dig besviken. En del gör det medvetet, andra gör det omedvetet. Men du reser dig över det. För du har kommit så långt som du har den här styrkan. Och du ser även små detaljer i andra människors görande mot dig. Som andra människor kanske inte tänker på. Så ibland kanske du funderar på om du är lite paranoid och ser sånt som inte finns. Men det kan du släppa, för det gör du. Du ser djupare. Du ser mer detaljer än vad du har gjort tidigare. Så du är definitivt inte paranoid. Du är mera medveten. Du är mer lyhörd mot vad du har varit tidigare. Healer. Så vad du än frågar om, så är det en healingsprocess för dig. Det behövs för att du behöver läkas. För att du ska kunna läkas. Även om det är positivt för dig på något vis. Att du känner att det är positivt. Och jag ser i korten att du har blivit sviken. Så är det en del av healing för dig. Det här är nödvändigt för att du ska komma till insikt om vem du är. Hitta din styrka så att du kan se igenom och de här känslorna, sorg och besvikelse försvinner ur ditt liv. De känslorna får inte plats längre för du höjer dig så pass mycket i din frekvens, i ditt medvetande. Så det är en healingsprocess och du stapplar, för jag ser det är ju ett föl här. Du tar dina första stapplande steg i ditt nya jag. Och det är kanske frågan också. Varför du frågar det du frågar. Att du är osäker. Om du törs lita på det du känner. För det är så nytt. Själva ditt högre medvetande. Det har du haft ganska länge. Men känslan av att du har kommit långt är ny. Det känns som att du har kommit till insikt om att wow. När hände det här? Det har ju hänt stegvis. Men din känsla om att du har kommit mycket högre är ganska ny och därför lite staplande, därför att du tvivlar lite och ställer den här frågan. Men som sagt, en healingsprocess, du behöver gå igenom den. Du behöver gå igenom de här känslorna av sorg, förlust. Du behöver gå igenom känslorna av svek, förtal. Se att du ska se det som har legat dolt, legat hemligt för dig för att komma till insikt om vem du är. Så ja, du kommer att
fixa det, det är ett ja. Bredare jag Gabriel. Confidence, självkänsla, entusiast, mod, karismatisk. Time to take action, great passion for cause. Instinctively knowing just what to do. Du vet instinktivt vad du ska göra. Det är dags att agera och stor passion för det du frågar om. Så det du frågar om kommer inte komma till dig om du inte sätter fart. Släpper dina rädslor utan att du agerar. För du vet precis vad du ska göra för att få ditt svar på din fråga. Så ja, du kommer klara av det här, och det är en häst här också. Och häst är för mig lika mycket styrka som lejon. Kommer en häst rusande mot dig så står du inte gärna kvar, utan du förflyttar dig, för du vill inte ha ett halvt ton djur på din kropp. Så du vet när du ska kliva åt sidan. Du vet när du ska stå kvar och vara stark. Du vet när du ska göra si. Du vet när du ska göra så. Du har allt det här inom dig. Det här känns som en bekräftelse, som jag sa. Du vet redan det här. Du behövde bara få höra det. Och hästen ser ut att skimra av guld. Och då får jag ju den gyllene tidsåldern. Du är inne i din gyllene tidsålder. Du har klivit in i den. Och vad du än har för frågor så har du svaret. För du är så medveten. Du är så hög i frekvens. Du är så stark. Men du är fortfarande inne i en healingsperiod som gör att du, de här två korterna som är tunga och jobbiga, du tar åt dig, du känner de här känslorna, du funderar över dem. Men om du tänker efter, så sådana känslor, när du stötte på dem för 2 år sedan, så skulle du ha kanske gråtit och varit jätteledsen och varit jättesårad. Nu är det mera bara, okej, det var de känslorna det. Varför kom de till mig? Vad ska jag lära mig? Vad ska jag se? Så vad du än frågar om, svaret är ja, du hanterar det här, men du behöver det här också för att växa och lära dig. Du har redan svaren och du behövde bara en bekräftelse. Och jag hoppas att du förstår vad jag har pratat om och att det på något vis har kunnat hjälpa dig. För det var vad jag hade till dig som valde hög 2. Och jag tackar dig för att du tittade. Hej då! Hej och välkommen till dig som valde hög 3. Så får vi se vad du får för svar på din fråga. Fulfillment, fullbordan. Inget direkt ja eller nej, men du är på väg att öppna upp dig. Du är på väg att komma dit du ska. Du är på väg att få svar på din fråga. Och det kan vara om någon minut eller senare, längre fram. Men du är på väg att bli harmonisk, komma i balans. Du är på väg att få värme, kärlek. Vi fortsätter lite med tarotkort här, får vi se om jag får något mer. Den hängde mannen. Där behöver man se saker ur ett annat perspektiv. Man behöver vidga sina vyer. Tänka i nya banor. Man har också svårt att bestämma sig. Att man behöver se över situationen. Energin känns tung, så jag skulle vilja säga nej. Inte just nu. Nej, inte just nu får jag. Du är för mycket i ditt huvud. Så du behöver kanske hänga upp och ner där för att få mer syre till blodet så att hjärncellerna kan börja jobba. Du känner dig fastlåst. Ja, nej, inte just nu. Jag får det inte just nu. Men det kommer. Och det är när du frågar om. 2 kortis från Stora Arkanan, så att det är kraftfulla energier. Inte just nu, men det kommer. Det kommer. Du är på väg in i någonting nytt. In i fullbordan av vad du nu frågar om. Så det känns som att här blir både svaret på det ja och nej. Just nu är det inte läge för det. Men för att du ska komma dit så behöver du lösa upp saker inom dig. Du behöver våga mer, släppa rädslor, bli mer spontan, våga chansa. För även om du vill ha svaret nej på det du frågar om, så är du rädd för vad som... Det känns som att du håller fast vid det, för att du är rädd för det som ska komma. Det är tryggt där du är.
Så om du önskar dig ett nej så är det för att det är tryggt där du är, för du vet inte vad som kommer. Men det som kommer, kommer komma som överraskning. Det kommer bli glädjefyllt, du kommer bli mer öppen, mer dig själv, mer tillfreds med dig själv. Men just nu är det tryggt att vara där du är. Fortsätt det här. S i svärd. Det handlar om styrka. Det handlar om kommunikation. Det handlar också om att man behöver ta beslut. Så det känns som att det hela den här pickarkarden handlar inte om ja eller nej. Utan det är både ja och nej. För det har varit så lika i hög 1 och 2. Det handlar om att du behöver våga släppa taget om det som är. Så att du kan gå in i en ny fas i livet. Börja om från början. Och där kommer du hitta styrkan, glädjen och segertecken här. För livet är på väg att förändras. Men jag känner att det är obekvämt just för att du inte vet vad som kommer. Men jag känner att svaret blir nej, för att du är inte redo. Du är inte redo att ta det här steget eller ta det här beslutet eller göra den här förändringen. Eller handlar om kärlek, att du vågar släppa in den här personen för att du har blivit sårad. Men det kommer, men inte just nu. Det är mycket som behöver bearbetas, processas, förändras inom dig själv. För du behöver vara säker i ditt hjärta för att våga göra den här förändringen. Men jag känner att den kommer. Men när kan jag inte svara på. Det är mycket upp till dig själv också. Hur du processar, hur du bearbetar det som blockerar dig. Det känns också som att mycket handlar om att du inte vågar sätta gränser. Att du är lojal mot alla utom dig själv. Du sätter andra före dig själv och det gör att du hamnar i den här positionen där allting känns fel, konstigt, fastlåst. För en del av er känns det som ni går omkring och hoppas på det bästa. Men att inte vara delaktig i frågeställningen gör att du inte kommer komma någonstans. Utan du behöver våga chansa, våga bli mer delaktig. Så kommer saker och ting förändras till det sätt som du vill ha. Practice, du behöver öva. Det känns som att vad du nu än frågar om, så är det någonting som du behöver gå igenom om och om och om igen tills poletten trillar ner. Så att du kan släppa taget. Så att du kommer till den här insikten som behövs för att frågan i sig ska få den utgång som du vill ha. När jag tittar lite närmare på det här så dels håller hon i en tamburin, men här sitter också en man och spelar på någon form av gitarr, ett stränginstrument i alla fall. Så att du hittar rytmen i ditt liv, hitta, alltså stäm gitarren, slå i takt så du kan släppa på dina bojor. Och är man ovan att stämma en gitarr eller spela ett ackord som är rent, så behöver man träna på det. Det är ingenting som kommer av sig själv, utan man behöver träna och träna och träna. Så det här är någonting som du behöver ha tillit till. Och kanske ta hjälp av andra människor. För jag såg den här kvinnan som dansar med hästen och den här. Men det sitter faktiskt en snubbe där uppe också och spelar i stränginstrument. Så du kanske behöver ta in hjälp ifrån andra människor, vänner, ja, vad det nu kan vara. Så att du kan öppna dina kedjor där som gör att du sitter fast. Och på bordet har jag ligger en massa fjädrar. De är inte så vackra, för när jag hittar dem så tvättar jag av dem med såpa. Och då blir de lite tilltufsade. Men du kommer flyga fritt. Du kommer göra det. Just nu känns det som att det är mörkt. Det ser dystert ut. Och nästa är både ljus och mörk. Så det kommer att ljusna. Det kommer att lätta. Du kommer få svar på din fråga på det sätt som du önskar att svarets utgång ska bli. Och nästa är också mörkt, men inte riktigt svart.
svart, men den är lite tilltufsad. Och sen kommer den här ljusa fjärden. Visserligen också tilltufsad, så resan till svaret är inte glasklart, det är inte enkelt. Men just nu är du inte redo för det. Change your life. Ja, du behöver förändra ditt liv. Du behöver bli delaktig. Du behöver våga förändra. Och då fick jag det här talesättet. Det beror inte på hur man har det. Det beror på hur man tar det. Så allt handlar om din inställning. Och det är mycket rädsla, mycket oro, mycket osäkerhet kring det du frågar om. Men det känns som att det är nödvändighet att gå igenom det här för att du ska kunna göra förändringar och komma till insikt att det är du som är kapten på din skuta. Du bestämmer och utgången blir som det blir på grund av de val du gör. Så svaret på den här frågan blir nej, inte just nu. Du har mycket arbete med dig själv att göra innan du kan få det du önskar. Så även om du vill ha ett nej på din fråga, så finns det mycket arbete bakom innan det här nejet kan bli tillgodosett. Vill du ha ett ja på din fråga, så finns det otroligt mycket arbete bakom så att ditt ja kan bli ett ja. Men vare sig du vill ha ett ja eller nej, men jag känner att svaret är nej, så kommer det i slutändan att bli bra för dig. Det blir det du vill ha. Det blir tillväxt. Du behöver göra förändringar. Du behöver öva på. Du behöver träna. Du behöver lita på processen. För det kommer göra dig stark. Det kommer göra att du kan kommunicera mer. Det kommer göra dig. Jag får att du kommer flyga. Jag hoppas att du förstod någonting av det jag sa och att det på något vis kan hjälpa dig. För det var vad jag hade till dig som valde hög 3. Och jag tackar dig för att du tittade. Hej då! Hej och välkommen till dig som valde 4. Får vi se vad du får för svar på din fråga. Det har inte varit några direkta ja eller nej. Det har varit lite flytande. Vi får se vad den här högen säger. Releasing. Släppa taget. Det finns mycket att släppa taget om. Det finns mycket att omfamna också. Att öppna upp och ta emot. Det kanske känns som att du står på torra land och kippar efter luft som en fisk. Men det är en känsla. Det är inte så det är. Utan det är mer en känsla. Du tar emot väldigt mycket energi. Det händer väldigt mycket i din kropp. Och jag känner en positivitet. Så just nu ska jag vilja säga ja. Vi får se längre fram vad de andra korten säger. Men du är redo, får jag. Du är redo att ta nästa steg. Vi fortsätter här. 6 i bägare. Det handlar om barndomen, vänner, glädje. Så definitivt ett ja. Nu vet jag att alla inte har haft en underbar barndom. Det har inte varit lätt att vara barn för många av oss, inklusive mig själv. Men om man tittar på det man önskar att barndomen har varit, oskuldsfull, lekfull, den bilden, så får jag känslan här av att det du frågar om kommer bli oskuldsfullt, lekfullt, glädjefyllt, givande. Där du släpper taget om mycket och tar emot väldigt mycket. Det känns som att några av er frågar om en kärleksrelation och då säger jag ja, det känns som att den här relationen kan bli någonting. Du har allt du behöver för att bringa in i ditt liv det du vill ha, för du är så pass öppen. Och det är nästan så jag ser hur det står någon bredvid mig här och hoppar jämfota och klappar händerna. Ja, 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 ja. Så ja, ett ja. Drottning av svärd, hon går ju sin egen väg. Hon är beslutsam, hon är tuff, hon vet vad hon vill. Så att, känner du osäkerhet kring frågan, så är det, putta bort den osäkerheten, för du är stark. Du kan få det du vill, du manifesterar det du vill. Det är,
Jag kan bara säga ja. Du är din egen ledare. Du sitter där på tronen och beslutar över dig själv. Tar kommandot, går din egen väg och får det du vill ha. Men du kör inte över andra människor, utan du är väldigt ödmjuk. Du är väldigt intuitiv, men du tar ingen skit längre, utan du är ärlig med dina känslor, vilket du inte alltid har varit. Men du har kommit så långt nu, så du är ärlig med dina känslor gentemot dig själv och inför andra. Och det kanske inte faller i god jord många gånger hos en del människor. Men det känns också att du har kommit så långt där med, så att så what? Du är din egen chef, du är din egen mästare, du är din egen, ja, du är så stark. Och då får du seger, triumf, vinst, succé. Det är definitivt ett ja. Du växer, du frodas, det du gör, det blir bara så bra. Det blir så som du vill ha det. Dels för att du har en god manifestationsförmåga, så att du ser redan slutresultatet. Du ser inte vägen dit. När du tänker på det, så är du redan framme. Och kommer det hinder i vägen, så delar du ut kärlek. Så löses de här hindren upp. En del hinder kan du behöva sparka undan som en sten, men för det mesta så känns vägen ganska fri rakt fram. Så vad du än frågar om, så känner jag att det blir glädje, harmoni tillsammans med andra. Men du tar heller ingen skit, utan du talar om för människor att det där ställer jag inte upp på. Det där känns skitbra, det där funkar. Du går inte på vad som helst. Det gör också att du får en pondus som gör att människor ser upp till dig. Och det leder till mer succé i ditt liv, för du är autentisk. Du är den du är. De människor som inte klarar av det, de kommer försvinna. Och de som vill ha sådana människor i sitt liv, de kommer stanna kvar. Och det känns som att de är väldigt många. Finish what you started. Vad har du frågat om? Det du frågar om har du tänkt på länge, funderat på länge. Det här är ingenting nytt. Det kan vara ett projekt, det kan vara en relation, det kan vara arbeta. Men det är ingenting nytt. Men det är dags att avsluta och gå i mål med det här. Och det kommer du att göra, det kommer bli bra. För du är redo. Oavsett vad du frågar om, så är det dags nu att kliva över mållinjen och ta upp händerna i segertecken. För det är menat. Och det kan vara någonting som du har hållit på med ett år, men det är också 20, 30, 40 år. Men känslan som du känner inför det här just nu, för jag ser det här som en förlunge. Den är ny. Du har kommit in i en ny känsla inför det här. Så även om det är någonting som du har funderat på länge, så har du kommit in i en ny energi som gör att du nu är redo att gå i mål med det här. Lite travande, lite stapplande, lite försiktig, lite vingliga ben. Men med drottningens svärd, så blir med beslutsamheten att, så gör ingenting att du staplar lite. I hjärtat vet du precis vad du vill åstadkomma, och du kommer göra det. 7 Mikael. Och jag läser det där på engelska. Jag känner att jag skulle läsa det. There is a better course of action available to you. Working alone may not be the best answer. Review all the details. Så det här, som jag sa, det är ingenting nytt. Men tillvägagångssättet kan behöva förändras. Som jag sa, du har kommit in i en ny energi. Så att, och med barndomens kortet här, så är det någonting som har legat och grott i dig länge. Den, vad ska jag säga, detaljplan som du hade från början behöver ses över, och du behöver möta det här med en annan energi, en annan insikt. För du har kommit till nya insikter, ett annat tillvägagångssätt som är bättre. Och om du har haft det här i huvudet länge, så kan det bero på att det har fått lägga på is tills du känner att tiden är mogen, och den är mogen nu.
Och det står ju att arbeta ensam kanske inte är det bästa sättet. Och här står, betyder också teamwork. Så vad du nu än frågar om, så handlar det om att tillsammans med någon eller några andra, så kommer det här att manifestera sig, att bli bra, fyllt med glädje, harmoni. Men då behöver du också släppa taget om det här gamla som, vad ska jag säga, ursprungsplanen. Även om det nu är en relation, jag kallar det för en plan. Du behöver släppa synen på det du hade på det här från början. För det har förändrats. Så du lägger in med ny energi. Med ny, för du har ny erfarenhet. Så du kan inte, om du äter du metafor igen, du kan inte fortsätta koka soppa på en spik när du bredvid dig har alla färska, fräscha grönsaker som du kan använda dig av. När du ska koka soppa. Koka soppa på en spik brukar ju vara positivt. Men jag kände att just här var det en fattigdom. Att det du tänkte på från början. Du hade så lite redskap. Nu har du mycket mer redskap. Så att du behöver förändra tankesätt, tankegångar, tillvägagångssätt. För att blomma ut och få det här att fungera. Så svaret på din fråga är ja. Men sättet att nå dit behöver ses över, men det kommer bli så jättebra. Jag hoppas att du förstod vad jag sa och att det på något vis kan hjälpa dig. För det var vad jag hade till dig som valde hög 4. Och jag tackar dig för att du tittade. Hej då!